Jag började inse det geniala i Minnesota-modellen, att det inte är så fel ändå, det där med att gå ner på knä och erkänna att man är en syndfull människa som inte längre klarar av att reda upp sitt eget liv. Att jag hade gått ut i media och erkänt missbruket var till stor hjälp. Visserligen fick jag brev från anonyma knarklangare som var rädda att jag skulle tjalla för polisen. Vi tar dina ungar på väg till skolan om du snackar för mycket. Det smög mystiska personer utanför vår villa i Hindås om nätterna. Men när suget blev starkt var det bra att ha offentlighetens ljus på sig. På ett mittuppslag i Expressen bekände jag min ångest. Värst är tankarna som kommer när jag ska somna om kvällen. När jag bara ligger där i mörkret och nästan ångrar att jag talade ut om mitt missbruk. Desperata tankar som säger att om du inte hade varit så dum att du erkänt hade du kunnat fortsätta döva din ångest med kokain. Då känns det skönt att äntligen ha lärt sig gråta. De närmaste åren skulle jag visserligen ta några återfall, som man säger inom anonyma alkoholister, men jag var aldrig riktigt nära att gå tillbaka till missbruket. Arbetet räddade mig, den disciplin och glädje det alltid gett mig. Stundtals i livet har jag försökt intala mig att teatern inte är så viktig för mig, men det har alltid visat sig vara lögn. När allt annat har varit kaos är det scenen som räddat mig. Bara där har jag tyckt mig ha full kontroll och känt mig totalt trygg. Jag har också haft förmånen att ha ett yrke där människor är öppna för människors olikheter. Mitt i den stenhårda konkurrensen finns en stor medkänsla och ett hedervärt kamratskap. Men viktigt är också de normer jag fick med mig hemifrån, inte minst från morsan, men kanske även från min styvfar som trots sin valhänthet ändå försökte skicka med mig goda värderingar. Han var i grunden ingen ond person, bara osäker på hur han skulle handskas med den här uppstudsige, vilsne och ambitiöse tonåringen. Jag lärde mig mycket om mig själv på behandlingshemmet. Men det viktigaste av allt var det där med att tvingas böja rygg. Inte inför andra, men inför något som var större än mig själv. Det vissa kallar Gud.